Är du trött på att mäta, gissa och prova dig fram hur du ska installera skåpsdörrar med dolda gångjärn? Lösningen är Craigs borrmall för skåpsdörrar. Allt du behöver göra är att ställa in gångjärnets exakta avstånd från skåpluckans kant. Sedan använder du den inbyggda skalan för att placera gångjärnet i höjdled. Sätt fast borrmallen och använd det specialanpassade 35 mm borret tillsammans med en helt vanlig borrmaskin för att borra upp ett snyggt och rent hål. Borrmallen ser till att hålet blir helt rakt och stoppkragen ser till att du får rätt djup. När du är klar är det dags att borra hål för monteringsskruvarna. Då tar du bort borret och borrar med ett mindre borr i de två hålen. Nu är det dags att ta bort mallen, montera gångjärnen och börja med nästa skåp. Craigs borrmall för skåpsdörrar hittar du på proffsmagasinet.se.